Theodor Slett. Gör jag. Okej, ska jag hålla i dig då? Ja. Okej, jag vet inte. Det är för att Alexander misshandlar mig. Ja. Mamma! Mamma! Ta bort han. Mamma! Men så skriker nu då. Mamma! Förlåt. Alexander slår oss. Gör det inte alls. Jag ska lägga ut det på YouTube. Jag filmar till dig naken. Jag har lagt ut på bilden. Nej. Vad har du visst? Det var inte naken. Ja, visa dig, men det var inte naken. Alexander slår inte om ni inte gör det. Stick, stick, stick. Stick, stick. Stick, stick. Stick, stick. Gräver i min väska jämt. Vad sa du? Nej men. Mamma, förlåt. Alexander var med sina grejer. Du filmar ju mig. Men låt mig vara med mina grejer då. Vad vill du åka någonstans? Nej, jag ska åka till stadion först.